tillbaka. Vill du prova? 1, 2, 3, 17, 56. Funkar bra. Thank you.
welcome to you to this concert by the Swedish Home Guard band from the city of Lund in the far south in Sweden. During this weekend we are responsible for the ceremony music at Changing of the Guard ceremony at the Royal Palace. So we have done 50% of it earlier today and we will do the remaining part tomorrow. Välkomna hit, det är Hemvärnets musikkår från Lund som spelar en eftermiddagskonsert. Stycket vi inleder med var Svea Livgardes defileringsmarsch komponerad av skåningen Ilde Gustafsson. Som en skånekår så är det ju extra roligt att bjuda på musik av en skånsk kompositör. Ja, vi behåller det svenska temat. Och nu blir det folkmusik och en hälsingesägen. Ni har kanske hört den där. Ja, det är en lång historia. Vi tar den vid ett annat tillfälle. Nu blir det en hälsingesägen med Hemvärnets musikkår ifrån Lund.
A CD with his music rather recently, and that CD is also for sale here, so you can bring us with you home once this concert is over as well. Harvest Hymn.